Han är vår frälser och vår bror. En världen full av smärtesår och sann vill han rädda som ingen andra kan. Till alla folk och alla land vill det bli sänd en räddningsman. Snart ska de få se en stjärna klar och bönderna om fred vill få ett svar. Åpnet vei til himmel.